Tjena Marcus Nyman och välkomna till en ny video. Den här videon handlar om spelet igen, Sick Balls. Vad händer med det? Vad är det som kommer hända med det? Och vad håller jag på med där? Och om ni inte vill kolla igenom hela videon så tänker jag direkt säga vad det är jag kommer prata om. Jag kommer först prata om vad det är som har hänt med spelet. Jag kommer prata om uppdateringen som har skett. Jag kommer prata om hur ni kan göra fler banor i slutet. Det kommer komma ett nytt tema, en ny värld. Och i sista slutet så kommer jag också ge er en fråga. Vad är viktigast att göra med spelet? Så alla de grejerna kommer jag gå igenom. Så vi kör igång. Så det första vi drar igång med är: vad är det som har hänt med spelet? Ingenting har riktigt hänt med det. Det har legat på is lite grann, lite längre än vad jag hade velat, bara på grund av att jag var tvungen att börja göra YouTube-videos igen efter jag slutade vara sjuk. Och det tog jävligt mycket arbete och behöva lägga upp massa videos. Så jag har bara inte haft tid till Sick Balls. Men den lilla tid jag har haft har jag faktiskt lagt till en värld på. Och för er som har hittat den här uppdateringen eller sett uppdateringen komma, så vet ni ju redan att det har skett. Det är några som har skickat till mig på Twitter. Jag vet inte hur den skickar ut uppdateringen. Jag vet inte om alla automatiskt får det i telefonen, eller om den gör liksom, hur den gör. Får ni en notis för det? Måste ni själva kolla in på appen? Eller liksom, hur blir det där? Men det jag säger nu i alla fall är att det finns en uppdatering, och den lägger till en universe level. Så helt enkelt, nu finns det liksom två kartor av banor, och den lägger till den här då. Jag tänker inte ta och bläddra för att då spoilar jag banan, men det här är ungefär vad ni kan förvänta er i universe-banan. Och det är också en ny låt också, som ni förmodligen hör i bakgrunden just nu, också gjord av Hult. Så ja, det låter också skitbra. Så att ja, det har också varit lite störande, bara för att det har kommit upp en del buggar som är ganska game breaking. För det första, om man klarar start, eller om man klarar universe levelna allihopa till slutet, då var sista banan krascha av någon anledning. Så jag försökte fixa det, och när jag fixade det så hände det att alla start levels, när man kom i slutet av start levelsen istället, så kraschade hela spelet. Så då blev det tvärtom bugg där, och så var jag tvungen att fixa den. Men nu äntligen, efter typ en vecka in the making av att försöka fixa den buggen, så har jag äntligen fixat den, förmodligen för framtiden också. Så när jag lägger till en ny värld här så kommer det förmodligen fungera där med. Så den är fixad nu. Det är anledningen, största anledningen, varför jag inte lagt upp den här videon tidigare och frågat efter mer banor helt enkelt. Det är bara för att jag ville fixa den buggen innan, för den var ganska gamebreaking. Sen finns det en annan bugg som jag inte lyckats fixa än. Jag har sökt upp den massvis och hittat att det verkar vara en bugg med Game Maker Studio mer än programmeringen, vilket är extra segt, för att det betyder att jag kan inte fixa det utan att byta hela save-systemet. Det är, om ni får en bugg där det står DS Map någonstans på skärmen, så är det den buggen som jag snackar om just nu. Det är en save-bugg, och den verkar vara den mest kritiska också. Jag vet inte hur man ska få den. Det verkar inte vara jättemånga. Jag har fått 3 stycken, tror jag, som har skrivit att de har fått den än så länge. Och en av dem bytte telefon, vilket jag vet ska inte fungera. Så om ni har den buggen, kolla gärna ifall ni antingen bytt telefon, att ni antingen har skaffat spelet igen på något konstigt sätt och inte via App Store. För om man avinstallerar spelet och installerar igen, då förlorar man alla så här mynt av någon anledning. Jag vet inte varför apparna är gjorda på det sättet, men det verkar vara det. Den raderar datan helt enkelt, och det hade jag inte velat att den gjorde. Men så jag har programmerat det just nu, så sparar den datan på din mobil, och den är secure. Bara för att jag tänkte att jag ville inte att man skulle gå in i textdokument och skriva in hur många mynt man ville ha, och sen ja. Och enda sättet jag lyckades fixa det på var att liksom encrypta själva save-datan med GameMakers egna sån grej som de rekommenderar att man använder på en mobiltelefon. Och det var en secure DS map. Och den verkar inte gå att skicka över till en annan telefon. För att skicka över den till en annan telefon, då hittar den att men det här är inte rätt telefon, och då skulle du inte få använda den här saven. Och det är lite av ett problem, för det betyder att ni aldrig kan byta telefon och ändå ha kvar era mynt. Så ja, och nu kommer vi till nästa problem. Cloud. Många av er har velat ha cloud, och jag vill också ha cloud. Men det är också ett problem, på grund av att för det första, i cloud så kan du bara skicka en
mening av text. Och det är inte jättefarligt, för då kan jag bara lägga in all data jag behöver i den meningen och sen decoda den när man loggar in på det igen. Största problemet är typ att så fort jag lägger till en cloud-tjänst så måste jag ha en licens av något slag. Och den licensen lyckas jag inte riktigt få fungera. Så det är ett problem. Jag tror inte den licensen behövs för speedrun-delen, att skicka upp high scores. Men det kan kanske vara så där också. Så där har det varit massa krångel med det. Så jag vet inte hur jag ska lösa det. Jag funderar på om jag bara ska kanske ta och spara till fil, men göra min egna encryption eller någonting sånt här, vilket bara blandar ihop bokstäverna så att man inte riktigt kan hitta det bara. Eller någonting sånt här, jag vet inte. Om ni har några tips på hur GameMaker lätt kan göra en bra sparfil, eller hur licensing på Google Apps Store fungerar, så får ni gärna skriva det antingen i kommentarerna eller till mig på e-post. Och min e-post är kontakt@mitteq.se. Men det är i princip det största som hänt. Jag har haft en massa buggar sedan om, och därför har jag inte velat släppa uppdateringen till er liksom i videoform, för jag vet att det är då folk kommer mest börja spela igen. Och inte nog med det, så har jag varit väldigt seg på grund av att jag laddat upp videos, och jag kommer fortsätta vara det. Så då kommer vi in till nästa grej. Eftersom jag är seg på att programmera spelet, det tar lång tid för att jag måste ladda upp videos, så speedrun-delen har inte blivit gjord än. Och den sa jag skulle bara ta några dagar. Det sa jag precis innan jag hade börjat ladda upp videos igen. Det var inte ett bra val. Men, så jag undrar helt enkelt. Många har skrivit när kommer fler banor till spelet, men ingen praktiskt taget har frågat när speedrun-läge kommer. Ja, med ingen, som att några väldigt få har frågat. Och det, jag tänkte att det kanske kunde vara på grund av att jag redan sagt att speedrun-delen ska komma, så ingen behöver fråga om det. Men jag undrar nu på nytt, jag kommer lägga en straw poll i beskrivningen där jag frågar er, vad är den viktigaste funktionen i spelet? Och ni kommer ha, jag kommer säkert komma på mer under tiden när jag har laddat upp det, den här videon. Men ja, det kommer vara i princip, är speedrun delen viktig för att ni ska stanna kvar och spela, eller är det viktigare att få fler banor, eller är det viktigare att få fler power-ups, eller ja, vad blir det, customization alternativ för jag kan ju lägga på två till customization grejer här, och några kommer med ganska bra idéer, typ så här magnetboll som suger åt sig mynten och lite såna här saker som man hade kunnat lägga till här. Men det får ni gärna ta och rösta om i beskrivningen. Det kommer finnas en straw poll, så ni får gärna bara ta och rösta på det. Och om ni har några åsikter kring det, så får ni gärna ta och skriva det i kommentarerna. Så då har vi gått igenom allt det. Så nu ska vi komma till nästa värld, för jag tänker köra nästa värld, och sen efter det kommer jag köra prio på det ni röstar på. Så vi kör en värld till, så det blir tre världar. Det betyder att vi kommer ha säkert 300 banor vid det laget. Vi har just nu 230 banor eller någonting. Och det är ganska mycket, men vi behöver fler. Fast jag tyckte det var lite tråkigt att bara göra exakt likadana banor hela tiden. Så jag ska ta och öppna editorn. Så här har vi själva skapa bana-programmet som jag skapade till er. Det fungerar faktiskt riktigt bra. Många av er, alltså 99% av er, skickar in banan helt rätt. Så att det var skitbra. Vissa skickar in korrupta filer. Jag vet inte om det är på grund av det här programmet, eller om det är på grund av någonting annat. Så jag rekommenderar att om ni gör en bana till mig, öppna den efteråt i filen, bara för att se att den fungerar och öppna innan ni skickar i den, eller skickar in den. Och om det inte fungerar, så sparar den igen via programmet. Och stäng inte programmet under tiden ni inte gör det, för att om ni stänger det så kommer ni inte ha banan kvar här. Och det, ja, det kommer vara lite segt. Det går fortfarande upp i något annat program, typ Photoshop eller någonting sådär, och fixa till den där. Men just nu så går det inte att ladda via det här programmet, så det är lite segt. Men här är det här programmet i alla fall när man ritar banor. Har ni inte sett det tidigare, så finns det att ladda ner på 90eq.se. Det kommer finnas en länk till det i beskrivningen också. En ny version är det här. Och ni ser att jag har lagt till en grej här. Jag har lagt till en sån här. Jag tycker det lät så jävla gött med alla de här pingpongljuden som jag lagt till i spelet. Så det låter verkligen som att du spelar på en arkadmaskin när du börjar få många bollar i rull.
Och därför tänkte jag att jag kunde lägga till en sån här som jag tror kallas bouncer i pinball. Jag är faktiskt osäker, men det är den här. Det brukar vara typ 4 stycken sådana uppe i hörnet typ. Och så precis när du kommer upp med bollen så brukar den alltid hamna mellan dem. Så bara... Du vet. Så jag tror alla vet vad det är jag menar. I princip, så den kommer bete sig. Det är att från det hållet du nuddar på den kommer du få en pang iväg från. Liksom. Så att om bollen kommer här så kommer pum, liksom. Och ifall den kommer på snedden så... Liksom. Och så har du flera sådana så kommer du... Så kan de åka runt mellan dem. Och jag misstänker att det här kommer ge med sig buggar. Själva funktionen finns inte i spelet just nu, men den finns i editorn. Så ni kan fortfarande börja göra banor till det. Och ni kan bara expekta det att fungera som en vanlig pinballmaskin. Så ska jag försöka få funktionen att fungera så likt jag kan en pinballmaskin. En annan sak jag tänker på är också att de här läggs ut som block. Så de går att lägga liksom precis bredvid varandra. Jag rekommenderar inte att göra det. Jag rekommenderar att lägga dem så här om ni ska ha dem bredvid varandra. Och jag rekommenderar också att inte använda för mycket av dem. För att det ser bara konstigt ut. Och jag tror inte banan kommer bli kul ifall bollarna bokstavligen aldrig kommer ner till marken. Bara studsar runt bland såna här hela tiden. Så försök att inte använda för mycket av dem. Jag kanske borde lagt en limit på det till och med. Men ja, just nu har jag inte lagt någon limit överhuvudtaget, så att det är bokstavligen bara rita med dem. De går till och med att lägga så långt ut på kanten att de går utanför mapen. Men i alla fall, det här är ett nytt objekt som finns. Ni får gärna ta och leka med det. Ni får gärna ta och göra olika grejer. Men då kommer vi till den sista grejen. Det finns ju ett tema för den här gången också. Så temat för den här gången kommer vara mekaniskt. Så helt enkelt, ni ska göra någonting som har temat mekaniskt i sig. Och det var lite anledningen varför jag la till den här grejen, bara för att den är ganska mekanisk av sig. Så jag vill lägga till någonting som har med det att göra. Och jag älskar mekaniska grejer. Det är bara att ni vet ju själva att saker kan ju inte riktigt röra sig i det här spelet. Så ingenting kan riktigt vara mekaniskt. Men temat är mekaniskt, betyder inte att det är mekaniskt. Så helt enkelt, liksom, ja, kugghjul och maskiner och pistons och jag vet inte. Försök komma på grejer. Det finns väldigt mycket saker som är mekaniska. Det kan också vara typ saker som typ en damm. Bara för att det har mekaniska delar i en damm som genererar ström, liksom. Jag antar att kraftverk och såna här grejer också går. Så helt enkelt, gör ert bästa och använd fantasin för att hitta på kreativa grejer. Sist så fick jag in ungefär 700 bidrag. Så att jag kommer vara kräsen denna gången. För desto bättre saker ni skickar in, desto mer kräsen kommer jag vara. Så att banan blir liksom bättre i slutändan. Eller världen blir bättre i slutändan. Och... en sak att tipsa om är att som jag märkte var lite segt sist, det var att vissa gjorde att de ritade någonting i hörnet här och sen ritade de någonting i det här hörnet och sen hade de någonting emellan liksom som var så. Men det här skapar inte jättemycket block och det gör banan väldigt svår. Så det är en sak att tänka på. Gör inte för lite block. Om ni har utrymmen att täppa så försök täppa dem med någonting. Det kan vara vad som helst. Försök bara täppa de här utrymmena som är här. Vissa hade också att de täppte hela bilden med block. Det borde ni helst inte göra heller. Utan i så fall borde ni bygga in bakgrunden på något sätt. Som ni såg kanske på Universe-temat så tog jag bort massa svart som folk själva hade lagt in. Bara för att de tänkte att det skulle vara rymd i bakgrunden. Och min tanke var att bakgrunden i själva temat skulle vara rymd. Så jag la till rymden i liksom, temat istället. Och gjorde att bakgrunden var det som syntes igenom. Och då såg bilderna fortfarande bra ut. Jag lär göra så nu också. Och ni kan förvänta er förmodligen en orange bakgrund. Så tänk er den här bakgrunden här. Fast mörk orange, typ den här färgen. Liksom. Det är det jag tänker mest på när jag tänker mekaniskt. Kan vara kanske gul.
Nej, men ungefär den här bilden. Tänk att det är liksom bakgrunden av kartan. Men förutom det, så efter att ni har gjort en bana, så får ni bara ta och skriva in ert namn här. Banans namn, spara som, och när ni sparar den, så sparar den någonstans där ni kan hitta den, för ni måste ladda upp den sen. Och inte nog med det, så spara den med det namnet som den ger er. Så skriv in ert namn, skriv in banans namn och spara den med det namnet som ni får ut direkt. Gör ni fler banor så är det absolut helt okej att om de, ja, låt oss säga att de har samma namn. Försök att inte ha samma namn, men ifall de måste av någon annan ha samma namn. Alltså låt oss säga att du målar en gris. Nu kan du inte göra det för det är inte mekaniskt, men säg att du målar ett kärnkraftverk. Och sen målar du till kärnkraftverk efteråt. Då kan du köra en sån här inom parentes 2 typ, eller sån här. Det fungerar. Men försök ha olika namn. Och sen när du ska ladda upp den, så finns antingen länken i beskrivningen för att ladda upp en bana, eller så kan du hitta den på den länken som den visar, ifall ni klickar på ladda upp helt enkelt. Och där går du att ladda upp den. Och efter att jag laddat upp den där, så kommer jag kunna se den. Och så plockar jag ut de bästa från där och lägger ihop det till en bana. Så jag vill här i slutet säga tack så himla mycket till alla som skickade in banor till den senaste mappen. Det blev många. Och vi kom upp till 112 banor till slut i själva leveln, eller hela mappen, hela världen. Och jag har några till som jag till och med tror jag ska lägga in, för jag gav ingen deadline sist, så jag tänker ge en deadline denna gången. Vi kör på en vecka deadline. Från och med den här videon så kör vi en vecka deadline. För förra gången körde vi ingen deadline, och jag har fortfarande fått banor upp till alltså några dagar sedan bara. Så att jag kommer ta och lägga in dem också i efterhand, för att jag gjorde inte det från början. Men jag tycker det är ganska fair att göra det ifall de är bra. Så den gången har ni en vecka på er. Tack så mycket till alla som skickar in. Och ett nummer är, rösta också gärna vad ni vill ha för funktion nästa gång. Så kommer jag ta och fokusera på den efter den här världen har lagts in helt enkelt. Tack så mycket för att ni har kollat. Och så hörs nästa gång. Ha det så bra. Och hej då.